Hallå allihopa och välkommen tillbaka till nytt avsnitt av The Legend of Zelda Twilight Princess HD. I förra avsnittet så var skulle jag börja någonstans i den här videon? I förra avsnittet så jag får fortsätta med den där. I förra avsnittet så började vi med det här med att få tillbaka boken som vi fick också. Så ja, det ska vi fortsätta med nu och jag ska warpa till ett ställe där vi kan få en annan heart piece. Och även fast att det är en sån där så ja, vi ska få en ny heart piece och hämta en ny bokdel. Sen så ska vi hämta mer av den boken och kanske till och med göra det där cat minigamet som jag pratade om i några avsnitt. Så vi ska bara springa till vägen så där borta Hyrule Field för att kunna hitta det. Om ni märkte det så kommer det faktiskt ingen video i tills igen. Alltså det är bara för det som jag sagt innan. Jag tycker det är roligt spelning fortfarande, det tycker jag. Bara att det är så jävla jobbigt. Sätta upp det här. Jag måste skaffa sig en mikrofonstativ. Men jag börjar kolla lite på det. Men jag vet inte om jag hittar, om jag tittar på rätt. För jag hittar sån där typ som mikrofonstativ som de typ använder på... I typ, nej vi tar den där, den mer. Så de har typ på, vad heter det? Så de har på sån här konserter och skit. Jag vet inte, det kanske inte, jo. Det är typ någon liknande sån och jag antar att det är ett sånt mikrofonstativ lite efter. Jag vet det fan, jag vet inte vad jag ser, jag får, ja, jag får kolla. Typ, någon. För jag måste fixa detta. Det är irriterande att jag inte har ett mikrofon. Jag har ju spelat in mycket mer då. Jag kunde varit bra att ha haft nästa vecka också för funderar jag kanske på att jag lov nästa vecka. Så jag funderar nästan på att ladda upp varenda dag. Så ja, bara för att kunna få ikapp detta så jag någon gång kan bli klar med den här serien. What? Den bara försvann. Jaha, jag var tvungen att ta den här innan. Ah, ja. Då får vi göra detta igen. Vi får flytta den här statyn hit. Du behöver inte göra det här, det är bara för en heart piece men... Ja, så det är helt onödigt, men jag vill ha hardpiece. Jag vill få alla hardpieces och hardpieces och hardpiece. Så, yes, det är inte många kvar liksom, så. Så vi hoppar upp här och, fan vad långt det var vi skulle hoppa. Så springer vi in hit och så tar vi hardpiece vi får här. I den kista, som vi inte kunnat tagit innan. Vi har sett den här kistan innan, men vi har inte kunnat ta i den. Så... Det var väldigt tidigt. Här var vi så jävla tidigt i serien. Men nu har vi bara två kvar. Till nästa hjärta. Vi kommer få ett nytt hjärta innan nästa tempel. Helt enkelt. Så vi warpar igen. Och vart ska jag warpa nu? Jag ska se vad finns. Finns en här uppe? Ja, det är den. Den kan jag inte warpa till. Jag warpar till den här. Gå in till Kakariko Village och ta den vid bron där borta. Så jag kan fixa bron för en gångs skull. För jag inte kunna göra någon. Så då fixar vi bron och sånt där. Det blir klippningar och sånt där, men ja, ja, det kommer ingen video tisdags. Så jag kommer göra ifatt typ så här. Det blir faktiskt ingen video typ på lördag som jag sa förra gången detta hände, men nu ska det bli det. Där uppe finns någonting. Jag tror det är bara en Miiverse stamp, så jag kommer inte gå för den. Det är det där typ. Jag har typ ingenting i flaskor, så vi tar den. Här är red, ja det är red potion, nice. Så red shoe jelly, replenish your seed hearts, det är fan någonting. Seriously nu, sådär. Ja, så jag måste skaffa sån här mikrofonstativ i alla fall. Kanske gör det typ imorgon eller någonting, idag kanske, jag vet inte. Ja. Imorgon så kommer nog troligtvis sista delen med min X2. Jag har inte spelat in den där, men jag ska faktiskt försöka spela in den. Och efter den så kommer nog en versus. Med, ja. Jag säger inte spel till någonting, men jag bara säger det nu att det kan nog hända att det kommer en versus då. Så jag tryckte på fel sida. Jag hade kunnat missa det där steppet, ah, ja. Sen warpar vi in till Kakariko Village. Sådär. Och sticker ut genom Kakariko Village och
in till det där stället. Den där lilla bron som vi inte kunde ha tagit innan. Där kan vi också få en heartpiece. Den kan vi också ta. Men ja, jag vill syns där borta i alla fall. Så vi står tillbaka. Nu är Tare här och det är morgon. Så det är nice. Vi fick hem med påna. Vi aktar oss för massa saker. Vi dismountar och nej! Nej! Ajabaja! Så. Nu springer vi inte på den igen. Så ja. Så nu ska vi... Här så kan vi få bron. Så... Om vi... Ska det komma upp någonting middag? Nej, okej. Det kommer inte upp ett tweet. Vi får bara warpa. Det där var dumt då. Jag skulle bara gjort det här. Ah, ja. Innan jag tar den där. För den finns ju här, den här bron. Vi har ju sett den innan. Jag har redan gjort warpen där. Så det där var ju onödigt om jag egentligen bara går dit. För jag trodde man behövde gå dit. Men det behöver man inte. Så där har vi bron. Men jag kommer inte ta den. Jag kommer ta den där statyn där borta. Så vi syns snart den där. Jag teleporterar mig bara hit. Det går snabbare än bara gå upp hela vägen. Så här har vi nästa staty. Vi kan få en kista här. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna få en kista. Men man kan få en kista här i alla fall. Ifall du vill ha en liten kista. En liten kista, man. Hur kan du vara i... Hur kan du vara här ens? Du är fan sten. Fuck off. Så vi tar ner den. Ska vi se här. Vi ska upp dit. Var är det man tas upp? Är det här? Ja, här borta är det. Dun. Nej, upp med dig. Kör. Kör, okej. Okay. Oh, tjenare Link. Ramlar inte ner nu. Så där. Så nu har vi den. Nu har vi två kvar. Borde vi ha. Vi har bara två kvar nu. Två är nog kvar, ja. Nu ska vi se, kan man... Hur ska man göra detta? Jag vill se vad som finns i den sista, så... För det är viktigt för lilla Tare. Lilla Tare, varför kallar man lilla Tare för... Okej, okay, kan man nå den? Ja, okej. Okay. Då ska jag nog gå så där. Om jag misslyckas med detta så bryr jag mig inte, men... Okej, okay, jag klarar det. Så det var första. Åh, tjena, hur ska jag göra detta nu då? Jag går längre bak. Freeling commentary! Så där, det borde gå. Yes! Och så är det bara en Miiverse stamp. Jag lovar, det där är en Miiverse stamp. Yes, det var 100 rupees. Fan vad gött, då var det värt det. Så jag teleporterar mig. Warp. Jag teleporterar mig hit så jag kan få bron. Så jag hämtar bron. Tar den där statyn. Springer med statyn. Så att jag kan få en ny Mrs. Character. Och sen så är det dags för en ny heart piece. Så det är nice. Så kanske jag kan ta det där kartminigamet också. Men jag ändå är där. Jag ska bli klar med alla såna här Sky Characters i detta avsnittet. Så yes. Det är bara så det. Jag skippar den. Jag menar, videon är bara 10 minuter lång. Och inte för er då. För jag klippte ju kanske en 8 eller någonting. Så 9. Något sånt. Så vi får i alla fall bron tillbaka nu. Så nu kan vi egentligen gå över här. Yay. Så nu har vi en väg över. Det här behövde vi kunna få heartpiecen. Så man behöver flytta den här statyn vi får här borta nämligen. Så men vi kan skjuta en snubbe här. När jag säger bomba, det kan vi inte göra. Eller då kan vi visst. Vi kan visst bomba sönder dem. Så skjuta en headshot. Nej, okej, det var ingen jävla headshot. Finns någon här uppe då? Känns inte som det är någon mer. Okej, här har jag failat förut. Jag vet inte, jag hoppar ner här massor med gånger innan. Vi ska ha denna, men... Flygplan så flyger det så. Jag tror inte det hörs för... Nej, Micke tagit upp så mycket. Inte jättemycket, men... Det hörs säkert, jag lovar. Håll käften. Sådär. Det är jag bara tar upp det. Jag tar upp överut mycket, men så säkert upp det här. Så vi tar den. Och så gör vi så här. Vi måste ta över den hela vägen, så yay! Vi får prata om lite intressant.
Jag har inte gjort sen. Jag har spelat FIFA. Det är typ det spelet jag har spelat. Jag började mycket med Zero 4 för typ 1,5 vecka sedan. Men jag har inte spelat det sen dess. Så jag vet inte. Alltså jag vet faktiskt inte vad det finns att snacka om. Jag har Planeten Versus. Nämligen så... Ja, det är egentligen två Planeten Versus, men en av dem verkar fan aldrig hända. Det är ett Mega Man 3-race helt enkelt, som är med mig, Fredrik. Och kanske Kaela Bahua är. Vi får se om det händer, men... Det känns inte så, för det är typ ingen som... Vi har haft denna fråga så jävla länge och haft ett sånt där race. Ja, det börjar gå då. Fast det är första gången vi pratade om det, det var typ i maj. Nej, det var tidigare, typ... Vi började prata om det så fort vi blev färdiga, typ... Vi pratade lite efter, vi hade ju varit klara med Zelda 2-racet. Då pratade vi lite efter och sa vi, ja, det var kul med Mega Man Race. Och det var då det började, så det är typ 10 månader vi har haft den här planeringen. Filip kom in senare, men vi laddade upp delarna, men... Så att med. Det var han som frågade, men han aldrig frågade själv. Så fan, det känns inte som det händer någonting. Det känns som det aldrig händer. Och jag vill göra det så mycket. Jag gillar Mega Man 3. Mega Man 3 är mitt andra favoritna spel efter Mario 3. Så Mario 3 tycker jag definitivt är det. Det är det enda jag tycker det är enda NES-spelet jag har 5 stjärnor på Backlogger. Det är Super Mario Bros 3. Inget annat har jag 5 stjärnor på. Jag tycker inte något annat förtjänar det. Förutom Super Mario Bros 3. Förutom Super Mario Bros. Det kanske är nostalgi. Jag vet inte. Jag är egentligen ganska... Jag är emot... Jag gillar inte det där med nostalgi och sånt där. Men jag säger nostalgi för massor med spelet. Jag vet om det. Jag gillar inte sånt där med nostalgi. Men... Jag är anti-nostalgi. Så... ja, där får jag fall en hard piece. Så nu behöver vi en till. Okej, okay, en till. Ska man, jag ska testa det där om det finns katter nu. Så jag klipper här och om det inte finns några där nu så syns vi vid nästa. Men om det finns så syns vi där. Så är det tillbaka. Jag tror det funkar nu. För nu finns ju massa katter där. Ja, det nu kan man göra det. Okej, då gör vi det då. Så då gör vi det här minispelet. Så ja, jag kommer nog spola fram det. För det är ett så tråkigt minispel. Det ser jag fjantigt också. Du ska inte vara wolf. Och ska du prata med alla 20 katter som finns här. Det är det dummaste minispelet jag någonsin varit med om. Och det är så jobbigt. För det... Det är ingen indikation på att jag har sett och du måste prata med dem för att säga att du har tagit mig redan. Så ja, det är så jävla dumt. Varför visar de dörren? Jag vet inte. Så jag kommer spela fram där. Här var det första i alla fall. First one, meow. Och sånt här. Jag gillar inte, eftersom det är en katt här så kan jag säga att jag gillar inte katter. Jag har 2 katter, men inte, jag vill inte ha dem. Det är mina föräldrar och det är det som vill ha dem. Whatever. Så... Jag spolar fram detta, snart tillbaka. Thank you.
jag klarade det. Oh my god. Det där var så irriterande. Jag glömde bort det. Jag trodde man inte kunde bli människa igen, men det kunde man fan. Du skojar. Oh my god. Det där var så jävla dumt. Jag trodde inte man kunde bli människa. Så jag försökte göra det här utan att bli människa en annan gång, men det var fan omöjligt. Så ja, här har vi heartpiece. Nu får vi ett nytt hjärta. Fy tusan vad jobbigt det där var. Ah, ja, jag är avsnittet inte slut än. Jag har spelat in i över 20 minuter nu, men det syns inte för det. Så ja, jag warpar här nu och till hit. Och så tar den absolut sista utav de här sakerna. Och så i nästa avsnitt så börjar jag nog nästa tempel. Fy tusan, det där var så irriterande. Jag hatar det där. Varför existerar det? Jag hatar fucking svin skit. Men ja, nu har vi i alla fall bara tre hjärtan kvar. Och två av dem i tempel. Så vi har bara fem heartpieces kvar i spelet nu. Det är riktigt nice. Så vi bara fortsätter och runnar. Det finns ingen mer heartbeat vi ska ta nu innan nästa tempel dock, så yep. Det finns en utanför tempel fortfarande, dock de fyra andra är ju i de två nästa templerna, så yes. Men här har vi grejer, så vi ska köta här, ta den så där. Upp med dig nu. Jag måste, om det är någon som vet något ställe där jag kan grinda rupees, för jag behöver rupees som in i helvete. Jag behöver få den där dräkta magic armor. Om det är någon som vet något sätt som man kan få rupees på, skriv det gärna i kommentarerna. Hoppas det är någon som kommer skriva nu. Det känns som att det är typ aldrig någon som skriver något sånt, men om det är någon som vet, hjälp mig. Nu fick vi i alla fall, nu har vi alla. Jag ska ta den kistan också, sen är det dags att avsluta videon här, så yay. Jag ska, sen är det dags att ladda upp den direkt efter. Nu ska vi se här. Jag har ju fått fiber också. Det har jag faktiskt inte sagt. Men jag har faktiskt fått fiber. Det är riktigt nice. Hur får man denna då? Hur? Det finns inget sätt man kan skjuts upp på där. Vilket jag trodde det var. Man kanske måste klättra upp. Jag testar det. Jag har ju mycket tid. Nu börjar det bli natt igen. Nej, det där var svin. Skit. Jag vet inte varför jag försökte droppa ner det. Jag bara ska se så att allting funkar. Jag bara klättrar upp. Högt upp. Vad finns här uppe då? Va? Varför finns det här? Jag fattar inte. Aha! Okej, nu fattar jag. Så jag behöver få denna och ställa sig precis framför den här typ. Så jag kan hoppa ner på den där uppifrån. Jävla dum jag är. Okej, så nu fattar jag hur man får den. Det är säkert bara Mirusamp. Om det är en fucking Mirusamp, då är jag död. Typ, hur du dör av mig själv. Det är onödigt guppigt. Då. Jag har gjort det här helt onödigt. Kom igen! Det där hoppet tök! Ja. Nu ska vi se här. Så jag klipper med att få den här. Gör det, men direkt när jag klipper så får jag den. Det är säkert, nu är det Mirusamp här. Nej, 100 rupees! Fan vad gött! Åh, jag behövde det där. Som sagt. Här kan man skjuta en grej. Ja. Tack så mycket för att vi kollade på detta avsnitt av The Legend of Zelda Twilight Princess. Så det är i nästa avsnitt. Så ska vi nog börja sitta in i Sky, vilket är nästa tempel. Så tack så mycket för att vi kollade. Hej då! Och ta det chill.